Så. Nu filmar jag. Ja. Så många skruvar som ska av. Ja, det är så gamla är det här. De nya är där mycket mindre som tur. Men denna andra generations LED skruvar de fast allt. Så. Jag tror för att det sitter på den här. Därför så att jag tar in den här, det är lättare. Ja, jag håller på där ute så det är... Ja, det är lättare. Jävla nu. Så ska jag försöka pilla av denna här försiktigt. Så. Aha, men är det plattan som är kast då? Nej. Här under sitter skruvarna som håller hela huset. Jaha. Vilket projekt. Ja. Så. Där. Jag kan säga att felet är lättindikerat här nu. När jag kommit in vatten här. Kommit in vatten. Ja, eller så är det bara fukta. Ja. Men det var jävligt fuktigt här inne ju. Ja. Lite för mycket. Ja, men det är ju så att det är ju lite självtorkande även om LED blir varmt. Så det vanligaste felet är den här City Touch-enheten. Och det systemet har vi lagt ner för styrningen i och med 2G-nätet inte fungerar längre. Yes. Så det jag brukar göra är att koppla bort dessa här två. Och så den där. Donet direkt in där. Går de istället på 100% hela tiden. Om det är det som är felet. Så. Det var donet på den istället. Det lyser inte alls. Nej. Nej, då är det drivdonet. Yes. Har vi sådana? Jag har förmodligen platta som är komplett. Här bakom mig så jag fixar på farten. Ja. Glömde en grej. Vi glömde en grej. Vadå? Det är lite lätt att lysa utan en modul. Vad menar du? Vad plockar jag av innan? Jaha, oj. Ja. Ja, vad dumma vi är ibland. Ja, så är det ändå. Men det är lätt att man missar. Ja, ibland gör det. Tänkte också, det blinkar ingenting. Men nu... Så, kan man trycka på knappen. Ja. Ja, nu funkar det ju. Så, Då är det fel på... den. Det är en liten transformator för Dolly-systemet. Ja. Alltså City. Och så är ett gammalt system som heter City Touch. Ja, Så i och med det går på 2G-nätet och det stängs ner nästa år. okej. Så det är inte lönt att behålla det. Ja, Så då kopplar vi bara dessa trådarna direkt in på plint. ja. Så går den på 100% hela tiden istället. Men kan man fortfarande se i det här programmet om den slocknar och så? Nej. Det kan man inte. Nej, det är Ja. den som styr det. Ja, så det systemet används inte längre? Ja, exakt. Det är egentligen denna här pucken som styr det systemet. Mm. Den får ström från denna här enheten.
och samt ger ström till ett system som heter DALI. Så. Tar vi ut den där igen. Jag tar en trasa som torkar upp det här fukten som kommer in. Var har vi trasor? Har vi ingen papper eller någonting? Jag ska kolla om jag hittar någonting. Så att vi får hålla det lite torrt här som möjligt. Så. Man kan komma in i fukt. Ja. Glömmer kontaktensvalet. Så. Var har jag kabelutformningen där? Sen får man vara försiktig så man inte överspänner ledden. Och spricker den, va? Ja. Man ska undvika repa linserna. Frågan är om man ska byta ut kontakten där ute. Men det var lite ärgat. Ja, alltså jag rekommenderar det starkt i med
Den har suttit uppe nu i nästan 10 år. Okej. Så i och med man bryter tätningen Ja. så får man inte detsamma igen. Jag har extra kontakter till dig. Så. Jag säger om jag ska tappa bort en gång på den här ledplattan. Orsaken om man skruvat det så tätt, det är för att värmen spreds ut av aluminiumen här. Jaha. Ja. Folk tror att LED blir inte varm. Men det blir det. Det blir det. Inte LED är varm som en glödlampa, men elektroniken blir rätt så varm av sig. Mm. Hade inte värmen kunnat gå någonstans så hade det bränt ut rätt så snabbt. Ja, de har väl tänkt på detta. Ja. Bravo Fredrik! Tusen tack för den här lektionen. Varsågod.